Det är ett mysterium för dig det här alltså? Ja, i dagsläget, men ge mig någon vecka så kommer jag nog att lösa. Ja, då gör jag det. Ja, en vecka, det går att ta. Ge mig en månad. Nej, du får en vecka så tar vi upp det där.